Vad händer om en person skulle få en våt dröm under dagen av Ramadan, vare sig man eller kvinna, och få utlösning? Alltså oavsiktligt. Alhamdulillah, ingen skada är skedd, för det här var inte avsiktligt. En sådan person fortsätter sin fasta. Men han måste ju självklart gå och duscha, göra ghusl, så att han kan utföra sina böner. Wallahu alam.